Hej och hjärtligt välkomna till konsert med oss i årskurs 4 och 7 från Sollentuna musikklasser här i Erik Eriksson-hallen. Själv kommer vi bjuda på ett blandat program i olika stilar och på olika språk. Vi börjar med en profan del och går sedan över i en sakral del. För er som inte vet vad detta betyder så ska vi reda ut begreppen. Profan musik betyder världslig musik, det vill säga musik som inte är knuten till någon speciell religion. Sakral musik är rena motsatsen, det vill säga kyrklig och religiös musik. Den första sången ni fick höra heter Stand Up och kommer från filmen Harriet, som handlar om frihetskämpen Harriet Tubman och hennes flykt från slaveri och hennes modiga uppdrag att leda slavar till frihet. Nu ska fyrorna fortsätta konserten med att sjunga sången Lascia Ch'io Pianga, som är en opera-aria ur operan Rinaldo av Georg Friedrich Händel. Då sjunger den på italienska, så därför ska Simon läsa upp den första raden för det på svenska. Låt mig begråta mitt grymma öde och längta efter friheten. I Sverige bönder. Under mitten av 1800-talet blev det svält. En stor del av befolkningen utvandrade till Amerika på stora skepp. De ville få bättre liv och mer mat för sina barn. Författaren Wilhelm Moberg skrev böcker om det här. De böckerna hette
Utvandrarna, invandrarna, nybyggarna och sista brevet till Sverige. På de böckerna baserade Björn Ulvaeus och Benny Andersson med sin musikal Kristina från Duvemåla. Nästa sång som vi firar och ska sjunga heter Ljusa kvällar om våren och handlar om Kristinas hemlängtan till Sverige. Visst är det speciellt med våra ljusa kvällar och nätter här i Norden. Nu ska Cleo Robert sjunga solo på Ljusa kvällar om våren. Thank you.
händelserna i förväg lite. Om ungefär 3 veckor, närmare bestämt den 9 och 10 april, ska vi fira och sätta upp en musikal i skolans aula. Den heter Klas Klättermus och de andra djuren i Hackebackskogen. Vi övar för fullt och är säkra på att det kommer bli succé. Nu kommer vi bjuda er på ett smakprov från musikalen. Sångerna som vi ska sjunga heter Grönsaksätsången och Klättermusens vaggvisa. Hoppas att ni vill komma och lyssna och titta i april. Salve Regina Mater Misericordiae.
var Salve Regina to the Mothers in Brazil, som är en komposition av Lars Jansson. Den är egentligen en instrumental låt, men Gunnar Eriksson har arrangerat den för kör och då lagt in den traditionella Salve Regina-texten som hyllar den heliga jungfru Maria. Denna sång fick inleda den sakrala delen av denna konsert, och nu följer tre sakrala sånger till. Först ska fyrorna sjunga Pie Jesu, som är en sats ur John Rutters Requiem. På den sången har vi en solist som heter Anya Chiwang. Sen så sjunger vi alla tillsammans Agnus Dei ur ett annat requiem som heter The Armed Man, A Mass for Peace av Carl Jenkins. The Armed Man beställdes av den brittiska armén runt millennieskiftet och är dedikerad till offren i Kosovo-krisen. Sedan avslutar vi vår sakrala del av konserten med att sjunga The Lord is my shepherd av Howard Goodall, som även på den sången har vi en solist, och hon heter Nayara Vergara Rosas. Yeah.
efter Pie Jesu, Anja kom fram. En applåd för Anja som kunde sola i Pie Jesu. Nej, jag är också. Du måste också ta emot applåden. Ni bara springer iväg efter era sånger. Och sen så skulle jag också vilja tacka de som har spelat så himla fint ikväll. Nämligen Evelina Gard och Gustav Henriksson, våra pianister. Så som på varje konsert så har vi två stycken som brukar hjälpa till att föreviga, så att vi alltid har kvar de här konserterna. Det är ju Oliver och Joel, förlåt Joel. Joel, en applåd till oss som filmar. Och tack till dig också, Christer. Vad roligt att göra konsert tillsammans med dig och sjuorna. Verkligen. Men tack tillsammans. Men framför allt våra fina, duktiga elever, fyrorna och sjuorna, en applåd för dem. Ja, nu ska vi sjunga vår sista sång, som egentligen kanske passar bättre att sjunga på morgonen. Men det är inte så ofta vi har konsert på morgonen, så det får duga. Men ni får ta med er budskapet till imorgon till exempel, eller tänka tillbaka på dagen som varit. Det är The Lovely Day.